Vad fan får vi för våra pengar? Ja, det har ni säkert hört ett par gånger, de här bevingade orden. Han som sa det, han heter Leif Östling. Och han hade faktiskt naturligtvis en bra idé om vad det skulle leda till, tror jag. För det ledde till en stor debatt. Han ville ju veta, vad får vi för våra skattepengar? Får vi rätt saker för våra skattepengar? Och om vi inte får det, vad är det då vi ska ha? Och hur kommer vi dit? Han bildade så småningom det som kom att heta Kommissionen för skattenytta. Och det är den kommissionen som producerar det här programmet. Vi ska idag under en kort tid prata om skattefrågan. Vi ska fokusera på några små enhetliga delar av den. Men i huvudsak handlar de här programmen om skatten. Runt bordet idag så har jag tagit hjälp av en som kan allt om siffror, tabeller, Excel-ark och annat. Han heter Lars Jagren. Välkommen! Vi återkommer snart till lite specialfrågor, för du är lite min sidekick här idag. Eftersom du är förmodligen oerhört mycket mer kunnig på de tekniska frågorna via skatten än vad jag är. Jag hoppas det, men vem vet. Det tror jag. Och så har vi Hanif Bali, moderat, känd i många kretsar för att vara en vass debattör. Vi hoppas att du kan hålla det tempot här som du brukar göra. Välkommen Hanif. Tack. Tack. Och så Ursula Berge. Har haft ganska många positioner inom socialdemokratin. Men vad gör du nu för någonting? Nu är jag samhällspolitisk chef på ett av Sacoförbunden som heter Akademikerförbundet SSR. Mm. Och du är också hjärtligt välkommen hit. Tack. Min första fråga, eller som jag vill att ni ska reflektera lite kort över, det är skattenytta. Ordet skattenytta. Ursula, vad tänker du på då? Nej, men jag tänker att det är viktigt att skatten går till rätt saker och saker och ting som väljarna vill ha och att det ska vara effektivt. Och det tror jag är någonting som oavsett ideologi, oavsett om man är åt höger och vill ha lägre skatt och så vill man ha nytta för pengarna. Och socialdemokratin är liksom hela idén med den generella välfärden är ju att skatterna går till det människor vill ha. Och så skattenytta är ju någonting som är väldigt gränsöverskridande rent ideologiskt och jätteviktigt. Mm. Tack. Och Hanif? Vad tänker du på? Men det är inte så himla... Ta bort det där om socialdemokratin så är det ju inte så himla långt ifrån. Nämligen att det väljarna anser att politiken ska syssla med och prioritera. Att skattepengarna går till det. Och också att när de går till det så gör de det på så effektivt som man får som mest bang for the buck helt enkelt som möjligt. Det är vad skattenytta är för mig. Och jag tror de flesta väljare håller med om det också. Men sen finns det ju en ganska stor diff mellan vad väljare tror skattepengar går till och vad skattepengar faktiskt är en stor andel av skatten. Jag tänker så här att är det någonting alla borde kunna enas om är att få största möjliga värde för det man faktiskt betalar i skatt. Mm. Och ändå så handlar debatten så lite om effektivitet. Mm. Tycker du det verkligen? Ja, jag tycker det. Ja. Det börjar bli lite bättre men fortfarande är det ju ganska lite effektivitet. Det är mer satsa resurser hit och dit snarare än effektivitet faktiskt. Ja. Och när det gäller just effektivitet så ska vi prata lite om det alldeles strax. Och så ska jag också då säga att Kommissionen för skattenytta är en obunden kommission, opolitisk. Och jag själv, jag heter Varg Jylander och ska leda det här samtalet. Och mer än så, men jag måste ju berätta att idag så blir ju Skattenytta, Kommissionen för skattenytta, utsedd faktiskt Sveriges sjunde bästa opinionsbildare och maktbildare inom ekonomi. Så att ni lyssnar på rätt program. Alltså. Ja, härligt kan man att du konsultera. Fick säga det. Lars, vilken tur att du fick säga det. Tack så mycket. Okej, men vi hoppar rätt in i det här. Det har ju pågått en ganska debatt den senaste tiden om hur mycket staten ska låna. Om man ska låna mycket eller lite för att klara välfärden. Det pratas ju om underskott och överskott i finanserna. Politikerna har svängt lite i den här frågan fram och tillbaks. Men Hanif, jag börjar med dig. Om du kan utveckla dina tankar kring det, hur låter det? Så poängen är ju helt enkelt, när ekonomin går upp och ner i en konjunkturcykel, ska vi i slutändan, när det har gått upp och sen ner, och sen har vi liksom bromsat när det går bra och gasat när det går dåligt, i slutändan gå lite plus på det. Och därmed betala av vår statsskuld. Och den modellen har vi haft sedan 90-talet. Och det har funkat väldigt, väldigt bra i den mån att svenska staten är de minst belånade i västvärlden. Sen finns det ju såklart uppenbart stora delar av samhällets infrastruktur som är
Ja, men underfinansierat. Det behövs stora investeringar i mycket av samhället. Men problemet är detta. Fördelen med den här regeln är att det gör så att politikerna inte kan bara liksom låna pengar, spendera dem och sen skjuta det på nästa generation. Och här är ju diskussionen som handlar nu. Det handlar ju inte om att göra investeringar. En som vet vad en investering är, det är någonting man betalar för idag och så får man avkastning på det senare. Men jag skulle vilja göra en utmaning. Ta en vilken utgift som helst som staten, vilken utgift på oss som helst och gå till en politiker och fråga, är det här en investering? Så kommer den säga ja. Alltså det kan vara sophämtning, det kan vara liksom statyer på enhörningar i Malmö torg, det kan vara vad som helst. Så kommer de fråga dem och säga, är det här en investering? Så kommer de, absolut, den här fritidsgården måste absolut, för det är en investering mot brottslighet. Den här enhörningen är investering i mångfald. Och den här, liksom, allt det lyckas politiker både intala sig själva och försöka intala väljare. Men särskilt också de särintressena som vill åt de här pengarna. Att det är investeringar. Och därför blir det så problematiskt att säga att vi ska låna pengar till investeringar. Ja, jag fattar. Men många gånger kanske kan det inte vara investeringar då? Ja, det är klart det kan vara investeringar. Det finns investeringar att investera i energiproduktion eller investera i utbildning och så vidare. Det är absolut kan ge avkastning. Men det man pratar om egentligen är ju att vi ska låna pengar för att betala driften av nuvarande verksamheter. Det är inte investeringar. Mm. Det är att låna pengar för, det är bokstavligen att ta sms-lån för att gå ut och käka lunch. Mm. Det är inte en investering. Tack. Ursula, jag ska strax släppa in dig. Men Lars, kan du bara väldigt kort tala om för dem som inte fattar vad det här överskottsmål och underskottsmål är för någonting väldigt kortfattat. Vad är det för skillnad på de här sakerna? Alltså, kortfattat, överskottsmålet säger ju att statens finanser över en konjunkturcykel, alltså ungefär 5 år, ska uppvisa ett litet överskott. En tredjedels procent av BNP är det just nu. Ja. Jag tror inte du ska dunka i bordet. Oj, tack! Jag blir så... för mycket. Ja, men fortsätt gärna att vifta. Ja. Nej, men det är i princip det regelverket. Och det diskuteras nu, ska man lätta på det här så staten... Ja, man ska skippa överskottsmålet helt enkelt. Mm. Det är vad diskussionen gäller. Mm. Tack. Ja, Ursula, vad säger du? Ja, nej, men alltså, vad det gäller beskrivningen av överskottsmålet, att det ska vara ett överskott av en konjunkturcykel, då inser man ju att nu är vi i en nedåtgående fas, då ska man ju dra på. Det är inte i strid med överskottsmålet, utan överskottsmålet handlar ju också om men det som Hanif också sa, att vi införde det när vi hade väldigt hög statsskuld. Det har vi inte längre. Och då tycker jag att man måste få tillåta sig att och liksom slakta en del gamla heliga kor liksom, och säga att ja, men då kanske inte det behövs på samma sätt för att vi har ett annat, ja, men det är investeringsbehov. Nu är inte jag världsbäst på alla dessa begrepp och K3 och K2 och allt vad det heter liksom, i den där världen. Men investeringar, alltså vi ser ju att infrastrukturen, nämnde han, det är något exempel på där vi har uppenbart varit för snåla och inte satsat långsiktigt. Jag tycker också man måste tillåta sig att fundera på investeringar i humankapital. Och jag tycker det finns ett tydligt exempel på att det finns saker och ting som vi skulle kunna investera också i människor på ett sätt som vi inte har gjort. Och där vi också har en investeringsskuld att ta tag i. Mm. Som syns i vårt samhälle idag. Som till exempel att vi måste göra smartare saker vad gäller arbetsmarknadspolitiken. Vi måste se till att människor som kommer till det här landet och som inte ges maximala förutsättningar att komma in i arbetslivet och i utbildning och så vidare, ges bättre förutsättningar. Det är goda investeringar. Ja, men det här är ju det som blir liksom lite kärnan i konflikten, nämligen att vi vet ju, det är inte så att staten inte provat att ge vissa grupper, arbetsmarknadsutbildningar är ju en, eller språket på SFI exempelvis för någon annan och så vidare. Och det är klart att för många är det ju väldigt bra att gå SFI. Det är väldigt bra att gå en utbildning och sen hamna i arbete. Men tittar man på totalen, nämligen totalen av gruppen som får motta de här, då blir det ju ingen plusaffär. För att då blir det ju inte bara, förutom att den här människan går igenom SFI eller går igenom de här arbetsmarknaderna och sen fortfarande är arbetslös. För att det liksom bet inte hela vägen. De där, förutom att den blir en kostnad för den här investeringen,
så slutar den också, så kommer den fortsatt vara en kostnad framåt, för den blir inte en skattebetalare. Och då går det bara dubbel minus. Då är det faktiskt billigare att inte göra någonting. Och det är ju det stora avvägningen med humankapital. Ja, men vi ska göra bättre investeringar. Jag håller med dig om att vi har gjort en massa investeringar som har varit dåliga. Mm. Men du nämner arbetsmarknadsutbildningar. Bara för att sätta det i relief. Ungefär 6 000 personer per år för arbetsmarknadsutbildningar. Vi har 330-340 000 arbetssökande idag. Har vi verkligen satsat för mycket på arbetsmarknadsutbildningar? Ja, vi gjorde det 2006, kommer vi ihåg, innan man skär ner. Kan vi lära oss någonting av våra misstag och ändå tycka att det är smart att satsa på människor som befinner sig här och som inte kommer in på arbetsmarknaden? Vi kan väl ändå göra bättre investeringar i humankapital än vad vi har gjort och inte bara konstatera att det funkar inte på 90-talet eller då funkar det aldrig i framtiden. Jag tycker det bästa exemplet det var när Saab gick under. Det var ju, jag vet inte om ni känner till det här, men när Saab gick under så gick ju staten in. Vissa var ju så här, nu måste vi investera i Saab och köpa Saab och bygga upp Saab igen. Men som tur gjorde regeringen inte det. Men det blev ju en sån stor debatt och då skulle man ta hand om alla anställda istället. Investera i deras humankapital. Och då blev det ju så här att då fick vissa hoppa på det här statliga paketet där man skulle investera och utbilda dem och undervisa dem och allt sånt. Och det var en dyr utbildning. Och sen fick vissa bara, de slapp göra det och sen fick de gå och prova jobb och hitta jobb själva. Och det blev ett jättebra naturligt exempel. För då kunde man ju prova, hur gick det för dem som fick statligt stöd i den här investeringen? Hur gick det för dem som inte fick statligt stöd? Och i slutändan så såg man att det gick lika bra för båda grupper, men den stora skillnaden är att den gruppen som fick ta emot insatser, de hamnade i arbete mycket senare för de var fast i den här utbildningen och så kostade de massa under tiden. Och i slutändan fick båda grupper, oavsett utbildningsnivå, exakt lika mycket jobb. Men det är en jätteenkel sak. Att få människor som har haft arbete decennium in och decennium ut och som blir uppsagda på grund av arbetsbrist. Det är jättelätt att få dem i arbete igen. Mm. Så ditt exempel säger någonting om hur man ska satsa på de som har en väldigt stark ställning på arbetsmarknaden men lyckas råkar vara arbetssökande just nu. Okay. Men det finns en annan grupp som vi satsar. Fembarnsmamma som kom hit i 45-årsåldern, tror du det är lätt eller svårare att få henne i arbete med de här investeringarna? Ja, men det är lättare att få henne i arbete med hjälp av investeringar än att inte göra det. Jag tror det är mycket så. Än att inte göra. Jag tror det är så att säga return on investment som man brukar säga är mycket lägre på den personen än vad det är för en mekaniker på Saab. Det tror jag är ändå slut. Och det är ju det som har varit problemet. Vi har ju en demografisk kris i Sverige. En demografisk kris när det kommer till ålder. Jo, det kommer till den. Ja, du får inte hoppa in. Men vi har en annan demografisk kris. Nämligen just tudelningen av arbetsmarknaden med inrikes och utrikesfödda. Och det har ju inte funnits brist på vilja, innovations utrymme från allt från kamelfarmer till SFI till kommunala plusjobb till alla de här sakerna har prövats. Och det enda som sker med tiden är att klyftorna mellan inrikes och utrikesfödda i arbetslöshet bara fortsätter öka. Det bara sväller och sväller och kostnaderna för det här ökar och ökar. Och samtidigt som man säger, det här är en investering. Och det finns ju en term inom just investeringar som heter sunken cost. Och det är till slut så att alltså, man har hällt så mycket pengar i det att man till slut tänker att nej, men jag måste fortsätta hälla pengar i det, annars går det hela det här bort. Men det smartaste då egentligen gör det att sluta hela pengar i det för att du kommer bara tillbaka. Jag skulle vilja gå en sista ordet i den här frågan så går vi vidare sen. Nej, men jag tänkte bara säga att är det någonting som har hänt med arbetsmarknadspolitiken de senaste 10 åren så är det extrema nedskärningar i arbetsmarknadspolitiken. Trots att utmaningen och de som, alltså det är helt rätt att vi har en tudelad arbetsmarknad. Så de som finns i arbetslösheten måste ha större utmaningar. De är i större utsträckning funktionsnedsatta, de är i större utsträckning utom europeiskt födda. Och då ska vi ju satsa på den gruppen. Sen är det så, är det någonting vi kan säga så är det att vi har blivit bättre och bättre på att få människor med utländsk bakgrund i arbete snabbare.
min mammas särskilda boende, där är 90%, 95% av alla som jobbar där har utländsk bakgrund. Alltså, det är en otroligt viktig del av välfärden som de står för. Och vi måste hitta smartare sätt att ta vara på den kompetens de har. Alltså, i stort sett alla människor som kommer hit nu med en kompetens från ett annat land säger vi till, man börjar om från början, din utbildning är ingenting värd i Sverige. Ta din läkarutbildning en gång till. Sånt otroligt slöseri. Låt oss säga att ja, men det som är gjort i andra länder är också bra. Låt oss bygga på det på olika sätt. Nej, nu måste jag avbryta här. För att måste tillbaka, annars kommer det bara handla i 40 minuter om den här frågan. För där, grundfrågan här var lite överskottsmål och kontra underskottsmål. Och investeringar kan ju vara annat än bara då på det vi pratar om. Skulle, Lars, kan du bara liksom reflektera lite över den senaste tidens debatt kring överskotts- och underskottsmålet? Vad är det som har hänt egentligen? Alltså, det som har hänt är väl egentligen att vi har upptäckt alla dessa enorma behov som har kommit på olika håll och kanter. Resurserna uppfattar vi som att de inte räcker till. Det jag tycker är lite olyckligt med detta med diskussionen om överskottsmål eller inte, egentligen det finns ju två steg innan man borde diskutera. Det ena är, här har vi sett att 175 miljarder minst i potential att effektivisera. Alltså, det borde man ju diskutera. Det första, utnyttja pengarna som finns redan bättre. Det andra som också borde diskuteras egentligen är detta med investeringsbudgetar eller inte. Lite grann för att undvika det. Du var inne på här att liksom pengarna bara försvinner iväg till löpande drift. Men de två frågorna, liksom, de borde egentligen vara de två första innan överskottsmålet börjar diskuteras. Nu går vi liksom baklänges in i frågan. Nu är inte du politiker, i alla fall inte i det här sammanhanget. Så jag bara undrar, varför tror du att det har svängt lite? De senaste veckorna, månaden har det faktiskt rört på sig den politiska sidan. Vad tror du har hänt där? Alltså, jag tror det är väl två saker. Dels som sagt att vi faktiskt uppfattar att här finns massor av nya behov, både välfärdsmässigt. Vi uppfattar det som stora krav kanske snarare. Välfärdsmässigt, kriminalitet, försvar och sådana saker. Och samtidigt har ju då Sverige fantastiskt bra statsfinanser, definitivt. Så det är väl de där två bitarna tillsammans som får igång diskussionen. Moderaterna står ju ensamma kvar nu, känns det som, med det överskottsmålet. Jävla fina Moderaterna står kvar. De enda som inte vill bränna pengar. Ja, men jag vet, vissa partier tycker att de vill ha ett balansmål, att man når plus minus noll. Andra har ju att som mål att gå back, vilket... och sen så är Moderaterna kvar att man på sikt vill gå plus. Och sen är det en generationsgrej. Alltså, förlåt alla äldre, men det här är alltså generation räkmacka som fick en jäkligt soft start i livet här. Sverige hade något skattetryck på 30% när de fick sin inträde på arbetsmarknaden. Och sen så var de med när liksom inflationen var liksom högre än räntan och deras bokstavligen fick bostäderna gratis. Och sen så har de liksom haft en jäkligt soft situation, alla boomers, genom livet. Och sen är det dags för dem att bli gamla och så sträcker de ut sig och säger, det är lite brist i ladorna här. Ska ni inte ta ni generationerna här som kommer, ska vi inte ta och låna för oss också? Vi tar och lånar för den löpande driften nu när vi är gamla. Och sen när vi är döda är det ert problem, fuck you. Men nu ska den här generationen ha sitt här igen. Och det är ju på något sätt att det är någon form av generationskrig här där man skickar notan till andra generationer. Det som har varit fina med överskottsmålet är att det har faktiskt för en gångs skull har funnits en policy i Sverige där vi lämnar något bättre för den nästkommande generationen än vad det var innan. Nämligen, vi lämnar inte er med en fet skuldnota. Men jag håller med också att vi kan inte heller lämna en enorm underhållsnota på infrastruktur som inte funkar. En tredjedel av vattenledningen i det här landet läcker. Alltså, prata grundläggande grejer. Och vill du investera i vattenledningar, el, vägar och sånt, I'm all for it. Jag är med. Och det vore helt otroligt att det inte skulle finnas utrymme för det i nuvarande med överskottsmål. Men alltså, vi behöver ju lite mer modiga politiker i alla möjliga avseenden. Och jag håller med om mycket av det här, att det finns vissa generationer som har haft en räkmacka på ett annat sätt än andra. Att vi inte ens har lyckats ta bort ränteavdraget, ens när vi har haft låga räntor. Och det är ju också någon sån där rädsla för någon väljargrupp som man inte vill ska rösta på något annat parti. Men det visar ju på att alltså, det politiska modet saknas i väldigt många avseenden att klara av och se de här sakerna. Och samma sak med
och göra stora infrastrukturinvesteringar. Du gillar järnvägar och vägar och jag gillar andra typer av investeringar i humankapital och så vidare. Det bygger på att man har ett politiskt mod också, och det tycker jag saknas över hela linjen. Men Ursula, jag tänkte på vad den här Hanif säger där, så låter det lite så självklart också, lite roligt. Men varför tror du att den politiska bilden har ändrats den senaste tiden när det gäller det här? Det är ju i princip bara Moderaterna som står kvar för att behålla överskottsmål. Vad tror du? Varför, vad händer? Ja, det finns ett konservativt parti och så finns det progressiva partier. Nej, men jag kan säga... Men kan man inte säga att vi... Alltså, lärde vi oss inte någonting under pandemin också? Att det kanske läge att bränna på lite för att få fram vacciner och för att få fram liksom, att hålla hjulen igång även när det är en väldigt extrem situation. Och det var ju så extrem situation. Men ändå, att det är någonting där man kan tänka sig att ja, men i ett mildare format utan en pandemi så kanske det finns anledning att satsa i vissa situationer. Och att det är det man har skaffat sig en bild av. För vi höll inte några överskottsmål under pandemin, det ska gudarna veta. Jag skulle släppa överskottsmålet och underskottsmålet ett litet tag och gå till ett annat ämne som handlar om demografin. Demokratin är bra, ifall någon undrar. Visst, vi går ju mot en tid där den unga som arbetar och betalar skatt blir färre i förhållande till de äldre som använder mer skatt, om jag uttrycker mig väldigt enkelt. Hanif, hur ser du på det? Vad är lösningen på det problemet? Det är att titta på hur andra länder som har haft det här problemet, hur de har tacklat det. Jag tycker det är väldigt intressant att titta på Japan. Vi har ju valt att göra helt tvärtom mot dem. Vi har ju försökt lösa det demografiska problemet genom att ha invandring och sen öppna upp för en bredare demografi och försöka föryngra befolkningen. Men det är roligt, för det här experimentet har ju demografer dömt ut. För det visar sig att invandrare, vet du vad de också gör? De åldras också. Och det visste du inte, svenska politiker, innan. Men nu har de upptäckt det. För jag noterade att min föräldrageneration nu, som kom till Sverige på 80-talet, de går i pension nu, allihopa. Och då får man fråga sig, ja, men har det här varit en plusaffär? Och då visar det sig att nej, nu blir de en demografisk belastning, samtidigt som de inte förvärvsarbetat i sån... Vi har ju så att säga investerat i dem hela tiden i hoppas på att ge avkastning, och nu går de på kostnadssidan. Så jag tycker snarare det man borde gjort är att titta på andra länder med en åldrande befolkning lite före oss, till exempel Japan, och sett hur de har ökat produktivitet utan att skära ner på kvalitet. Hur de har jobbat mer med automatisering, hjälpmedel. Men i Sverige har vi istället valt att devalvera. Min mamma jobbar faktiskt, hon börjar närma sig pensionsåldern, men hon jobbar faktiskt i äldreomsorgen. Och det är alldeles uppenbart att det man har valt att göra är att devalvera kvaliteten i äldreomsorgen. Det är alldeles uppenbart vad som har skett. Man har devalverat kvaliteten och humankapitalet på de som jobbar på äldreboendet. Men jag tror det är, och det är för mig väldigt uppenbart att det som har skett. Jag tycker min mamma är jätteduktig, så att hon har liksom sadlat om och lärt sig någorlunda begriplig svenska. Men det är ju inte schysst mot de äldre att jag kan knappt kommunicera med min mamma på svenska. Alltså någon äldre ska behöva göra det. Det är uppenbart en kvalitetsförsämring, och det leder också till en prispress neråt, för man är inte redo att betala hur mycket som helst för sån personal då. Och det leder i sin tur att det yrket får ett dåligt rykte, och sen har man svårt att rekrytera. Och det har vi sett i olika yrken som blir bristyrken, att man prispressar neråt och sen sjunker ryktet och kvaliteten, och sen får man svårt att rekrytera. Man borde bara titta på Japan. Där har de bara fler robotar. Liksom. Det är så de har försökt lösa. Eller? Teknik och effektivitet låter som lösningen för dig. Vad säger du om det här? Det är såklart en del lösning, men det är ju på inget sätt hela lösningen. Vi har ju absolut en åldersdemografisk utmaning som vi måste göra någonting åt. Och då kan man ju konstatera att AI kan göra en del saker, automatisering kan göra en del saker, men
vi måste ju, ja men vi måste vara smartare än så här. Vi måste ja men ni vet hur det är, man kostar tills man är 20 och sen drar man in pengar mellan 20 och 65 eller vad det är och sen så kostar man igen. Vi måste ju såklart liksom vidga den här volymen av personer i arbetskraften. Och då är det jättesvårt att föda fram välutbildade 20-åringar. Det kommer vi inte att lyckas med. Jag vet ingen som har lyckats med det. Så då måste vi ha en annan idé om hur vi löser detta. Och då ett sätt är ju såklart att förlänga arbetslivet. Det måste vara med. Nu jobbar jag i facket. Ni tycker det är tråkigt att jag pratar arbetsmiljö och sådana saker. Men det är ganska bra att man inte slits ut på jobbet och faktiskt kan jobba till 70 istället. Det gör jättestor skillnad på demografiutmaningen. Och dessutom så tycker jag att det är... Men du säger att liksom invandring är en kostnad. Men om de kommer vid 20 års ålder, så om man ska vara ärlig, vi slipper ju kostnaderna från 0 till 20. Är vi smarta där och ser till att de faktiskt kommer i utbildning och jobb snabbt, så slipper vi den här första kostnadssvansen och får bara den sista. Och då är din mamma också en bra affär. För saken är, om det vore så att invandrare hade så pass högt humankapital att de bara landade här i 20-årsåldern och sen är de bara hyperproduktiva skattebetalare genom hela arbetslivet. Och sen får de också en pissdålig pension för att de inte levt hela livet här och sånt. Då hade det varit en jättebra vinstaffär. Problemet är, men om demografin såg ut så i Irak, hade Irak varit en av världens rikaste länder. Det gör ju inte det. Det är därför de länderna är som de är. De har, alltså tittar vi på kvinnor som kommer till Sverige. Hälften har under en grundskoleutbildning. En tredjedel har under 6 års grundskola. Att investera en vuxen person, att försöka få den att gå från ett humankapital, alltså 6 års grundskola i ett u-land, till någon motsvarande gymnasieutbildning i Sverige i 45-årsåldern. Investeringen som krävs och avkastningen du får på det är ju bara ren förlustaffär. Och det är vad som sker istället. Det Japan kan göra, de kan ha avancerade IT-system och teknik och allt sånt i äldreomsorgen för att de har en personal med hög humankapital som jobbar i det. Medan i Sverige har vi valt att devalvera och då funkar det inte att ha människor som har ganska begränsad utbildningsbakgrund, lägre produktivitet, lägre humankapital att arbeta med sådana verktyg. Det är också en självmotsägelse. Men jag kan väl säga, jag gjorde ett stort utsök från Arbetsförmedlingen på alla arbetssökande i Arbetsförmedlingens register som både har utbildning och erfarenhet inom välfärdssektorn. Och då kan jag säga att 2 av 3 bristyrken i Sverige är välfärdsyrken. Det är läkare och sjuksköterskor, undersköterskor och så vidare. Det är inte bara ingenjörer den som trodde det. Jättemånga inom välfärden. Mm. Och jag hittar bara med en sån körning uppemot 50 000 personer. Så både har utbildning och erfarenhet och inom välfärdsyrken och som ändå är arbetssökande. Och de erbjuds lågintensiva matchningstjänster och allt möjligt istället för supersmarta kompletterande utbildningar och praktikplatser och så vidare att komma in. Så vi gör ju osmarta saker. De här människorna behövs. För att göra smarta saker och människor som behövs, Lars, du har ju tittat närmare lite på det här med var behöver vi arbetskraften i framtiden? Mm. Kan du utveckla det lite? Ja, alltså, vad man ser när man tittar på det där, det är ju helt enkelt arbetskraften kommer inte att räcka till. Alltså, om vi inte ökar produktiviteten, inte ökar effektiviteten, så räcker folk inte till. Det måste ju både finnas i offentlig sektor, i offentligt finansierade jobb, men också såklart i näringslivet som i grunden drar in alla skattekulor till oss. Och bara gör man enkla kalkyler, eller alla kalkyler som alla gör, visar att det här, det funkar inte. Mm. Vad är din lösning på problemet då? Ja, min lösning är ju, det första enkla steget borde i alla fall vara att effektivisera. Ja just det, ursäkta. Jag blir så upp i varv här. Vi har ju en enorm effektiviseringspotential. Utnyttja den först och främst. Hur ser den ut? Kan du beskriva den för oss som inte... Ja, alltså i grova drag vi räknar, så säg 175 miljarder. Alltså det är enormt mycket pengar som man förmodligen är den ännu större. Mm. Och här borde man ju kunna utnyttja. Det är enorma, jättelika, icke-förklarade skillnader mellan olika kommuner. Var du än tittar på i fråga om skola, välfärd eller sånt, eller mellan sjukhus, så är det enorma skillnader. Kunde vi bara göra så att alla blev lika bra som de 5% bästa, skulle vi ha en väldigt mycket bättre situation. Säg siffran en gång till så den verkligen fastnar. 175 miljarder. Ja. 175. Men det är svårt att mäta effektivitet också. Jag har all förståelse för viljan att, och jag stödjer den, viljan att öka effektiviteten och produktiviteten. Men
Hur effektivt är det att någon sitter och vakar på hos en döende inom äldreomsorgen? Det kanske är effektivare då att nej, den människan får dö i ensamhet. Hur mäter vi det? Alltså, jag tycker det är svårt att dra det för långt, att säga att vi kan höja effektiviteten inom vård, skola och omsorg med hur mycket som helst. För det är saker är svårmätta och ändå ett värde. Det finns ju, alltså, inom kommunal, jag har varit engagerad i kommunpolitik sedan 18 år. Så det är ju, inom kommunal styrning är det ju väldigt svårt att gå ner på golvet och bara, ja, alltså, jag vet exempel, typ Sankt Görans sjukhus här, de tog in på en avdelning, så tog de in såna här managementkonsulter som alla hatar, men de satt bara med klockor och kollade bara vad som tog tid. Och en sak de märkte var att det lades oerhört mycket tid på att ta reda på var det var någon form av någon maskin som användes. Det var oerhört mycket tid på att hitta vad den här maskinen var. Så då gjorde de en så här fyrkant på golvet, bara den ska ställas här varje gång. Och så lyckades man spara oerhört. Och det var det också en annan, vid provtagning så var det två personer som stod och liksom mixtrade med något. Jag kan inte de tekniska termerna. Men de upptäckte att skåpen var placerade på så sätt att man var tvungen att vänta tills den andra blev klar för att hämta någonting. Och de bara omorganiserade om det där och en hel tjänst försvann. Behövdes inte, för de hann producera tillräckligt mycket. Alltså, uppenbart finns det effektiviseringar att göra som inte går ut på kvaliteten. Problemet är att politiken är svårt för politiken att beordra fram sånt. Okay? Det är väldigt svårt för politiken. Samtidigt är det lite svårt för verksamheten att ta ett steg ut och säga vad är det vi gör fel. För de har ju alltid gjort så här, varför ska vi göra annorlunda? Och vad som politik, jag förstår att när folks politiker säger effektiviseringar, då betyder det oftast nedskärningar i personalen. För det är ju så politikerna styr. De sätter en stor budget i en stor ram och säger de, inflationen är 3%, ni får 2%, effektivisera 1%. Och sen hoppas vi att ni löser det. Och så går chefer ut där och de har inte så mycket val med att säga, nej, men vi drar ner på fikat och vi drar ner på det där och vi drar ner på olika saker som är lätta, bara, utgifter som är lätta för dem att dra av. Och då blir det en sån här hyveleffekt att man generellt drar ner på välfärden. Men fördelen att göra så som politiker är att det påbörjas inte en massa nya slöserier när du konstant är under ekonomisk press som chef. Jag har ju sett i kommuner som inte har gjort så här, där kostnaderna bara drar iväg. Det blir så här projektsjuka i kommunhuset och det där projektet och den där integrationssatsningen och det där och det där. Och så drar pengarna iväg. Och sen när det blir nedskärningar, då är det så svårt att säga vad som ska bort. Så då får alla ta stryk istället. Och då går det ut över kärnverksamheten. Jag tror ett bättre sätt för politiken att jobba är att börja och skära ner i de delarna av välfärden som inte är välfärdens kärna. Där staten inte bara ska våga säga till särintressen och andra bara, nej, det blir ingen rosa enhörning på torget. Det blir ingen liksom 2 miljoner kronor till ett konstprojekt där ni ska lajva troll i skogen. Det är liksom sådana här saker får man då våga börja säga nej till. Då kommer jag, tror jag, mycket av effektiviseringar finns i att staten bara gör mindre trams och satsa mer i kärnan. Det tror jag är där störst. Men ja, alltså, det är så populärt att hitta på de här enhörningarna eller badhusen. Jag hittade inte på det faktiskt. Nej. Det står enhörning i Malmö. Ja, men jag känner att den kanske inte är så dyr att det är hela samhällsproblemet. 1 miljon kronor igen då. Ja, men i alla fall, alltså regionerna i Sverige idag beräknas gå med ett underskott på 21 miljarder kronor i år. Det är ohyggliga underskott. Det skärs våldsamt liksom, i välfärdens kärna just nu. Jättestort problem. Ja, men då får man ju också, då får man ju fråga sig, okej, de här kommunerna har ju, varför har de inte gått med överskott under den här enorma plustiden vi har haft? Många har ju gjort det. Jag vet, Stockholms stad, regionerna. Regionerna har ju, vi har ju haft, det har ju varit, man pratade om rekordöverskott under coronaåren och sånt där.
Varför sparade man inte de pengarna? Det gjorde man aldrig. Man brände ju de pengarna för det var en investering att bränna de pengarna i roliga projekt. Och nu när tiderna är sämre, de pengarna vi skulle sparat i ladorna, det är ju därifrån det uttrycket kommer. Då finns de inte där. Men var det ett roligt projekt, alla människor som låg på sjukhusen och hade covid? Var det ett roligt projekt? Men det här är ju pengar som blev ett överskott. Nämligen man gav den vården man behövde. Man fick pengar över för staten sköt till. Liksom, man tog fram en bazooka och sköt fram pengar. Och så var det ju generellt. Det är därför vi fick betala med hyperinflation senare. Så staten tog fram pengabazookan, bara sköt på regioner och all form av verksamhet och bidrag till privata företag och you name it. Och sen, vad gjorde man med de pengarna som blev över? Nej, man sparade inte dem, utan man började med roliga. Och ofta så här, vi vet inte om de här pengarna finns nästa år, därför startar vi ett ettårigt projekt bara och så bränner vi av dem. Istället för att spara dem, och det har man möjlighet att göra och sen använda dem för att balansera ett underskott. Min kommun gjorde det och därför har man nu möjlighet att göra faktiskt bredare satsningar och inte faktiskt, det görs fortfarande nedskärningar, det är klart det fortfarande görs nedskärningar, men inte alls lika stora som i andra kommuner. Du får stanna där Hanif, det finns fler kommuner ska jag säga än Hanif i Sverige. Lars, jag tänkte att du på sluttampen här, vi är snart i slutet av det här programmet. Det är du som har tagit fram den här rapporten som jag ska visa för tittarna också. Den kan man ladda ner på nätet. Bland alla andra saker som Kommissionen för skattenytta har gjort under lång tid. Väldigt mycket intressant information, massa fakta, tabeller. Läs, gå in och läs. Men Lars, kan du bara avslutningsvis säga lite om den här rapporten. Vad är din, det är det som är mest, din slutsats som är den vassaste? Vad är det? Alltså den vassaste är väl att omvärlden har förändrats. Det kommer nya krav, vare sig det gäller att vi blir äldre och sjuka, det blir dyrt, att vi måste rusta upp försvaret eller måste agera mot kriminalitet och liknande. Det är den ena. Liksom. Och därmed en viktig att vi tar hand om vad vi faktiskt betalar in i skatt, alltså största möjliga nytta för skattepengarna. Det andra är att gör vi ingenting så kommer inte resurserna att räcka till. Alltså det finns inte folk tillräckligt, helt enkelt. Vi måste bli effektivare. Med den här positivt snedstreck dystra avslutningen så vill jag tacka för att ni kom hit och ville prata om de här frågorna. Nu tänker jag lämna över till stjärnan när det gäller skattefrågor. Leif, du är välkommen upp. Tack ska ni ha. Tack. Ja, vi håller på att mecka lite med tekniken här, men snart ska vi ta upp Leif Östling då, som är mannen bakom Kommissionen för skattenytta. Ska vi höra vad han tycker om det här samtalet som vi har haft? Leif, du får sätta det där borta. Varsågod. Ja. Hoppas du hörs. Ja, det tror jag. Våran tekniker, han vinkar positivt där borta. Ja, nickar godkännande. Ja, nickar. Ja, Leif, ja, du har ju lyssnat på det här samtalet. Vad är din spontana reaktion? Ja, spontant så tror jag att den här diskussionen visar lite granna att hela det politiska systemet och tjänstemännen här, byråkraterna, de har haft väldigt goda tider med väldigt mycket pengar. Och egentligen, det är det jag har fostrat, det är nya projekt, nya idéer. Mm. Och idéer som har varit och projekt som väldigt mycket har varit för att tillfredsställa deras eget ego. Oj då. Aha. Inte medborgarna. Mm. Oj, det var tuffa tag. Ja, jag tror att det ligger mycket. Jag tycker att han är han var inne på det här. Mm. Och jag tror att vi måste bort ifrån den tiden. Mm. Och det är vad vi har sett i näringslivet. Sen har vi, därför jag vet när det gäller att sätta fart på pengar och budget. Det var ju, jag höll på många år inom Saab-Scania. Och det mest fantastiska månaden när det gällde nya order, det var när vi kom in i oktober-november. Mm. Då kom Försvarets materielverk och sa, vi har så mycket kvar i budgeten, kan vi få lägga order nu på nya grejer? Mm. Så att vi gör slut på pengarna. Mm. Annars så skär de budgeten nästa år. Mm. Och det här tyder ju på att vi har helt felaktiga incitament för att hantera pengar inom den offentliga
vår offentliga verksamhet. Jag har sett det var ett tag sedan ändå som... Du, det har inte blivit bättre. Nej. Och jag hör också ifrån de som levererar, företag som levererar till kommuner. Mm. Det är alltid så att november, oktober, november är jäkla bra månader. Mm. För då måste man göra iväg med budgeten för året. Mm. Sen om det är bra grejer eller dåliga grejer, det kan man ju alltid diskutera om. Mm. Men respekten för pengar finns inte. Däremot så är det så härligt att ha pengar och gå in på stora projekt. Där man får berätta om sitt eget ego. Det blir liksom ett sånt där minnesmärke över mig som politiker. Det var jag som tog beslutet. Om enhörningen. Enhörningen till exempel. Nej, jag ska inte ta upp den enhörningen flera gånger. Det känns som vi har gjort den. Men du Leif, jag funderar ändå på att du har ju varit i farten ett tag i den här frågan. Kommissionen har varit igång. Känner du, händer det någonting? Ser du någon ljusning i tunneln? Får vi mer pang för pengarna som Hanif Bali sa? Ja, vi börjar med den här kommissionen med var några stycken som sa att låt oss i alla fall gräva upp ett antal fakta och se vad får vi för pengarna och vad finns det för möjligheter till effektiviseringar. Och det var ju som Jörgen sa, det är 175 miljarder. Om vi bara tittar på inköpsverksamheten, och det kan man ju jämföra med hur man gör det på privat sida. Inköpsverksamheten i den offentliga sidan, det ligger på ungefär 900 miljarder om året. Det finns uppåt 90-100 miljarder om man följde de rutiner som vi har inom, inom den privata sektorn. Och det såg vi från Scania när vi hjälpte Region Stockholm att köpa in munskydd och visir. De köpte munskydden för 44 spänn. Vi betalar för samma sak 26 spänn. Mm. Och då börjar man ju fundera på hur kunde det vara så stor skillnad. Mm. Och tog verksamhet för verksamhet och tittade igenom det här. Och det är helt klart att regelverket för offentlig upphandling, den behöver ju jobbas om. Och jag sa till Irene Svenonius, ja men vi kan ju ta hand om er inköpsverksamhet. Vi köper in för 65 miljarder om året. Vi har 440 inköpare. Ni köper för 90 miljarder om året. Och ni har 40 inköpare och 20 advokater. Och vi har hela den internationella marknaden. Då kan vi göra så att på besparingen, om vi tar 25% av besparingen. Så för att betala våra avgifter eller våra utgifter. Så det vore väl en bra deal. Då säger Irene, ja, jag tycker det här skulle vara väldigt bra. Men lagen om offentlig upphandling, den sätter bara stopp för all sån kreativitet. Leif, det där får bli slutordet. Tack för att du också kom hit till din egen kommission. Tack! Ja. Tack.